Ja, ni är nu... Vi hälsar tittarna välkomna till den här byggarbetsplatsen. Som även då kallas Stureplan. Just det. Vi befinner oss mitt i liksom stadens myller. Mitt bland, vad är det, finanshajar och sådana här fina... Svampar som det kallas. Just det. Det här kan väl vara ett av Sveriges mest omtalade distrikt. Är det Sveriges dyraste distrikt kanske? Ja, det är det. Åh, du hänger på Stureplan så låtsas man ha Stockholmsdialekt, vet, ja. Och så. Men vi ska inte låtsas någonting idag. Nej. Vi ska gissa idag. Just det. Det är del två i serien Gissa priset på maten du äter, tror jag det är ungefär. Det var ju i Smögen förra gången. Ja, också lite så stekigt, va? Finanshajar, ja. Där vi kommer in med båten. Den här pastan låter ju otroligt trevlig. Jag är ju pastaexperten nu till den. Om någon undrar vad det som låter så förbannat så är det någon norrmän som har försökt parkera en båt nu i typ en kvart. Norrmän och så vidare som käkar liksom räker direkt från dypölen under. Upplägget är så här, vi sätter oss till bord, Adrian beställer någonting. Vi då med våra liksom fantastiska smaklökar som vi har kalibrerat i 7 års tid. Just det. Med våran syn, våran hörsel. Ska gissa, åh fan, det här är ju bara en liksom en... Tartar. Ja. Fan, den kostade bara 99 hemma. Ja, men på Stureplan, vet du, det är ju finanshajarna, vet du, de har pengar. Ja, det var det 219 kanske. Ja, hyran kanske är otroligt hög här. Ja. Eller så chockar de, vet du. Kanske Stockholms billigaste kebab här. Ja, det vet man inte. Det skulle bli så här, Adam, att Adam köper in för starka saker så vi inte hittar till tågstationen. Ja. Vad ska vi göra då? Då skulle vi kanske boka ett hotell. Väldigt dyrt. Det är det. Men det skulle kunna bli lite billigare om man använder dagens videosponsor, Anton. Det är NordVPN som vi har ett betalt samarbete med idag. NordVPN är ju egentligen det här cybersäkerhetsappen, skulle man kunna kalla det. Ja, kan man säga. Du har det på mobilen. Du är i Stockholm. Fan, fibernätet har lagt av. Jag måste koppla upp mig på wifi. Men jag vill inte att finanshajarna här ser min aktieportfölj. Exakt, va? Kolla, det går förbi folk liksom. Ja. De bara kanske spanade på våra liksom, aktieportfölj. Så att NordVPN skulle man kunna säga att är det här virusskyddet på nätet som håller dig undan från spammail, dåliga hemsidor och håller dig säker på nätet när du surfar helt enkelt. Man kan känna sig lite paranoid, det förstår man ju. Ja. Det händer mycket skit. Så är det. Men detta är ett bra skydd då. Hur kommer cybersäkerhet in med hotellbranschen nu? Jo, det kan jag berätta för dig, Adam. Ja. Det är nämligen så att om du är australiensare och ska boka ett hotell här, du kanske vill ha det här hotellet, om det finns något här omkring. Då kanske det är billigare. Än om du är liksom göteborgare som vi. Kanske hatar dig som göteborgare. Okej. Okay. Älskar dig som australiensare. Det funkar ungefär så att de här bokningssidorna på nätet, de sätter ju priser lite beroende på vilket land du är i när du bokar då. Så att vi har ju lurat systemet. Vi har lurat stockholmarna. Ah, det är australiensare på gång. Det finns ett prisexempel i bild som visar då att man sparar pengar på att boka från Australien istället för att sitta i Stockholm och boka just här då. Och det gäller inte bara hotell. Det gäller till exempel om du bokar en hyrbil kanske. Kanske ska flyga iväg. Ja. Så det gäller ju allting. Och då kan du välja land och så kan du liksom, nej jag testar det landet, Och så kan du välja att hitta det billigaste då, så kan du spara en bra hacka. Har man inte NordVPN eller vill förlänga sitt abonnemang så har vi en fint erbjudande till tittarna. Genom länken i beskrivningen som är nordvpn.com/matkoma. Då känner jag mig säker rent cyberaktigt. Men känner du dig säker analogt? Nej, jag känner mig inte malplacerad, men... Jag är lite osäker på hur lätt det är att få filma här. Jag är nervös. Jag vet inte hur stor Stureplan är heller. Jag vet inte vad Stureplan är. Är det bara den här soptunnan kanske? Ja, det är den här. De har begränsat området nu när de bygger om. Det är den här svampen i alla fall och Spybar som ligger bakom som är, vad är det, det kändaste monumenten här. Ja, det är tydligen ett regnskydd om jag fattar rätt. Det vet jag inte, men det skulle du kunna... För alla dyra kashmirkostymer kanske. Ja, krulla sig i regnet. Ja, väldigt. Inte bra. Kan vi säga att den första måttstocken är väl, är det enklast att kanske, vad kostar en öl? Vi vet ju vad det kostar hemma. Allting från 50 till 80. Ja, det beror på vart man går. Ja. Så att vi ska se, då går vi in här. Ska vi se om vi får filma, det vet jag inte. Nej, men vi frågar. Men gubbarna vet sugna på det. Han tittar på blommorna. Det som har hänt är att Adrian som står där, han har gått och beställt. Ja. Så nu har barten och ska servera till oss. Här i Stockholm så får man inte servera till bordet, man får bära själv då. Jag började redan spekulera på priserna. Jag tror inte det är saftigt. Det vi gjorde förra gången, som var lite misstag då, var ju i redigeringen så fick ni veta direkt vad de här kostade. Då stod det kanske 60 kronor på den och 65 kronor på den där. Det kommer vi dölja idag, eller vad säger vi, Adrian? Ja, det kommer. Så tittarna kommer få gissa med oss. Ta ett sniff. Var det liten, va? Nej. 4 centiliter. Eller det är 4. Är det det? Adrian lurade ju oss väldigt mycket sist. Han kan ju säga, men ta den dyraste eller nu. Det här är en vanlig, det här är typ Falcon. Ja, det är någon sån. Jag tror vi har fått samma. 4 eller 5 är öl, jag vet inte. Men det var dyrt, det är en bra location, vet du. Jo, men det är också lite slappigt. Jag tar till mig gissning. Ja. Jag har en gissning också. Vi har ju samma sak som förra gången då, så att om du sätter den på exakt, då är det då en bullseye. Ja.
Är du 5% ifrån, jättebra. Ja. Är du 10% ifrån, godkänt. Jag kommer säga, jag tror 85. Jag tror, även om den, det är 89 kronor och det är en 4 bara. Det är också en 4. Så det är jättehög pris, men du har... Men du har lite alkohol. Ölen kostar 89. Bullseye. Det var ju saftigt. Så det är bullseye. Ja. Men jag kom också nära. Första stoppet går ganska bra för oss. Bullseye, Adam. Ja. Bra för dig. Mm-hmm. Jag tyckte att det gick bra för mig. Det går hyfsat för mig, men inte lika bra. Men nu kanske det var trevligt att ha liksom någonting i fast materia. Får jag äta lite? Ja. Adrian, kameramannen, han bestämmer ju... Vi är hans Mariette-docker, skulle man kunna säga. Ja, ganska skönt. Om ni tycker att innehållet idag är dåligt så skyller inte på oss två, utan det finns en annan dag. Vart ska vi då? Vi kan gå bak. Yes, jag sticker iväg och beställer. Mm. Vad heter det? Skanshof? Nej, Sturehof. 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 Detta är ju lite mer avancerat då. Så här har de lite bänkar för lite smårätter och så vidare. Ja, just det. Här sitter man vid baren och bara liksom... Kanske ta något snack on the go, jag vet inte. Det känns som att priserna här är högre än i andra delar av Sverige. Jag har ju hört om Sturehof förut, jag har aldrig ätit här. Så det ska bli lite trevligt att testa. Men vi ser här, inredningen är otrolig. Mycket mässing, koppar, extra material. Oj, betalar vi extra för det när vi betalar maten? Ja. Är det för koppan då? Det tror jag. Vinsten går till koppan. Kolla glasen. Mm. Jag tänker att vi sitter här, nära brandlarmet. Och sen om det är för dyrt så har jag ju nöd... Ja, säg att vi gissar maten. Ja, men det är 100 kronor. Ja. Adam säger 300 kronor. Ja. Då slår det på brandlarmet. Då vet han att det är panik. Springnota. Jag hoppar på en fullfjädrad Stureplanslunch här. Och det gör vi ju. Typ. Jättetrevligt. Man äter, man sitter länge och så drar man av det sen. Vi sitter ju också nära nödutgången. Fördel, va? Mm. Jag ser som en luffa. Oj, det är... Linne. Är det det? Ja, papperslinne. Det är sydda servetter. Avspeglas i det priset i matpriserna? Det är också tre bestick. Bara för ett lunch brukar jag ha två. Har ni nio gaffel. Här går skeden. Ibland kan man ju tro att man får ett lite så här snobbigt intryck av Stureplan. Att det kommer vara så här chass. Ja. Otroligt trevligt att möta den här. Jättetrevligt. Jag ska se om jag kan liksom få en indikation på priset. För att känna tyngden på silvret. Mm. Ah. Inte så tung, men den är elegant. Nu låter det som två bönor, men man får isbitar i bubbelvatten. Aldrig fått på en restaurang så förut. Detta är en indikation på då att det är hutlösa priser. Hoppas det. Hoppas det är någonting som är löjligt. Det här kommer det bli, jag kan säga redan nu tror jag. Det kommer bli svårgissat. En stor stärkade vid det. Tack, tack så mycket. Ska ni dricka en liten fransk Cabernet Franc här? Åh, vad trevligt. Bra. Det var lent och fint. Ja, ja det var fint. Det var lite kallt också. Här har vi en prisindikation då. Han serverar rödvinet kallt så att det ska stiga under tiden du dricker. Så att när du liksom halvvägs in så är det perfekt. Nu är det så här att en av oss ska inte dricka två enheter. Utan Adrian behöver ju en enhet i blodet. Ska jag ta den här då eller? Ja, slumpen avgjorde. Spelar ingen roll. Nej. Jag kan ta ölen. Ja. Här har du en liten luring då. Är den billigare dyrare än förra? 4 centiliter eller deciliter? Alltså jag har ingen aning om det här. Det här är Mariestad, känner jag. Stå på va? Ja, det står på. Jo, men alltså går man till vissa ställen så står det på vilka glas man har fått gratis av grossister. Ja. Här tror jag att det är Mariestad. Problemet för mig, jag köper ju aldrig rödvinsglas ute på krogen. Sällan, jag köper öl. Jag har ingen aning om det här kan vara 2,98 eller 159 eller... Alltså vi tävlar inte mot varandra, vi ska försöka sätta bullseye, men jag är förvånad om den kostar under 150. Ja, men det kan ju vara lite fulis, är det 599? Är det över 599 så blir det brandlarmet. jag har ingen aning. 229. Det är något saftigt. Men det kan vara, han har inte, det är inte ett husvin kanske. Oj, nu händer grejer. Har jag först ett litet ostron här, vår hemmagjorda hot sauce. Oj. Det är från Utah Beach i norra Frankrike. Mm. Och sen vårt varma surdegsbröd med lite hemkärnat smör. Ta den först då. Ja. Jag har magkänslan som säger 229. Jag gissar på det. Ja, 89. Ja. På den. Ölen. Ja. 92. Tre spänn högre. Men du får ju tjockt glas. Ja, det är sant. Vinet. 155. 155.
Jag tänker att vi kör lott. Var står var? Jag fick ölen, men då får jag också ostanet. Jag kan smaka på bröd. Här är en hemmagjord hot sauce. Mm. Från Frankrike, var ostan. Kolla, de har lossat det på för mig. Så jag slipper få... Perfekt. Ja. Ostan fan var inte. Bättre än smögen. Smakar ungefär som smögen. Samma djur. Ja. Vad mjukt. Kolla, redan färdigdelen. Oston är inte dyrt. Ett oston är aldrig dyrt. Man tror det att det är dyrt, men det är inte dyrt. Det kan vara 50 spänn. Jag tror inte att det är under 35. För det var det smögen. Dock hade han ju fiskat det rätt i hand och så han plockade ju bara upp det. Ja, det här är skeppat. Det är för att tänka på transportfritt. Så är det. Ska jag ta ett smak på brödet först? Okej, brödet betalar du för. Det var en sån trevlig gest. Är det tryffelsmör? Nej, hemkärnat. Ja, men det är en brun fläck. Ja, men det är från kärnmaskinen. Kärnhuset. Det var ju ett pris för brödet. Ja. Mm. Gott. Otroligt sälta. Ja. Jag gissar på ostonet. Du kan visa på brödet då. Mm. 50 spänn. Det var ju otroligt gott. Jag har ju bakat i en form. Mm. Bröd är billigt i princip. Du får en hel pågelimpa för 29. Ja, inte men, här. Nej, jag vet. Men jag tror att det är 50. Vad sa jag på ostonet? 45 så. Ja. Du, det här brödet var otroligt gott. Ja, det var fantastiskt. Ja. Ostron. Mm. Ah, perfekt. Fint. Tack så mycket. Tack så mycket. 30 minuter spänn. Okej, 6 kronor. Brödet, 55. 5 spänn. Ja, bra. Och kebabben. Kebabben med en liten hot sauce då. Vad var det för kebab du sa? Det ska jag förklara för dig. Det är där vanligtvis när du köper kebab så är det gyros då. Ja. Gris. Kluva. Pluma. Hot sauce. Kebab. Oj. God. Mm. Men här tänker man då, ja, kebab är billigt. Det köper du på pizzerian i vanliga fall. Ja. Lura mig lite. Men den var god. Jättetrevlig. Farlig hört. Ja. 119 kan vara en sån här. Det är den bästa kebaben du ätit idag. Mm. Det här är helt annan. Är det under eller över 100 kronor? Det vet jag inte. Oj, vad fint. Oj. Piggvar låter med fisk, men ändå inte. Elegant, va? Den här var otrolig. Den var asgård. Han luktar mycket fisk. Är det basilikakräm eller olja på den? Ja, jag tror jag. Eller om det är dillolja. Ja, du. Den här var jättegod. Detta är bland de bästa fiskarna jag ätit på länge. Vågar man säga det? När man kommer från fiskeriket. Det är, farligt säga det, men det får man säga, tycker jag. Men är ju frågan, är det över eller under 100 kronor? 129, klänger till mig. Han är dyr då. Den är dyr. Det är förrätt. Svårt här. Han är lurig, den kan vara 250 eller... Men om det är lite mjöl och vatten kostar 50. Ja. De kan inte ta liksom för mig, det går inte. 500 spänn. Det går inte. Nej. Jag är nyfiken på vad tittarna tror. Sista gissningen då. Det är över hunkan. Där är min fråga, är det över under 200 kronor? Smakmässigt var det... Jag tror 159. Tror du 159 där, så tror jag 119. 195. Oh. Det var ett elegant pris för den här. Då ingick i pinnen. Du sa 159. Ja, bra. Men var detta för förrätter? Är det smårätter eller va? Ja, detta är dagens lunch. Nu kommer ju lunchrusen här. Ska vi... Trycker på den otroligt trevliga knoppen. Fin knoppa. Jag kliver ut som en berikad man i smak. Men en fattigare man i plånboken. Ja. I börsen. Det var otroligt trevlig smak. Bra priser också. Ja, skulle man kunna säga. Alltså bra priser om man gillar att betala mycket. Men... Det var det värt. Det var jättegott. Mm-hmm. Min piggvar. Hade hängmörat i 10 dagar först, innan den kom in i munnen. Farligt att säga när man är från västkusten. Ja, men jag säger, jag är inte partisk. Jag Nej. Säger det jag tycker. Vi har gjort videos på kanalen så här, Sveriges bästa kebab. Mm. Vilken är den bästa kebaben? Är det pizzerian eller sådär? Ja. Här inne ska jag säga. Ja. Kostar lite mer. Vågar man säga det? Ja, det vågar man. Adrian har ju bestämt nästa ställe. Jag har ingen aning vad det är. Nej, det vet faktiskt inte han heller. Han ska börja lokalisera nu off-hand. Okej. Han börjar titta höger och vänster, vilket håll ska han gå? Jag vet inte. Nej. Okej, vi är på hotell Kung Karl. Kvar på Stureplan. Dagens lunch stod det på en skylt där ute. Såg du priset? Nej. Det är det vi ska gissa då, det är det jag går ut på. I vanlig ordning då.
Adrian har beställt, vi har ingen aning. Dock har det kommit ett rött vin till dig, öl till mig. Ja, vi har bytt plats nu. Just det. Jag funderar på om det finns samma glasgrossist i hela Stockholm. De har tagit över, de styr hela Stockholm för det är samma form. Det är glasmaffian kanske. Det vet jag inte. Här kan jag tänka, ja men då kostar den väl 85-89, jag vet inte. Men den här är ju jättesvår. Det är ju bara en öl, kostar 82 eller 91 eller... Den kostade ju 89 och 92. 92 för en Mariestad. Mm. Det är bra pris. Men, alltså... Det är det. Jag har gjort en analys för att få fram det här priset. Vi sitter ju geografiskt. Adrian kanske ska visa en bild på var sitter vi geografiskt. Ja. Svampen ser folk i bild. Ja. Jämte där. Där kostar det över 89. Lite längre åt ett håll. Jag vet inte om det är söder, norr, väster eller öster. Ökade pengar. Det är ett motsatt håll så är det billigare här nu. Så den kostar 82. Ja. Hotell. Kanske lite mer folkligt. Ja. Det låter så på namnet också. Kung Karl. Ja, just det. Det är folkets kung. Låter bild. Ja. Kungar brukar ju vara dyra. I drift. Ja, 82 säger jag direkt. Jag har det här vinet. Sauvignon Blanc. Det här är inte billigt. Det här är Merlot, tror jag. Välfyllt glas. Mm-hmm. Vad tror du prismässigt jämfört med förra? Vad hade vi för sist? 185 eller? Nej. 155? Ja, det är inte dyrare. Jag tror att det är exakt. 155? Mm. Ja, trevligt att ta lite. Jag vet inte. Här. Skulle du kunna tänka mig att bo en natt? Om du har aktiverat NordVPN i telefonen så kan du ju se då om du kan spara en liten hacka. För det är ju så, om du har NordVPN med våran kod som finns i beskrivningen så kan du spara en hacka då. Om du till exempel vill boka här hos Kung Karl. Sätter du i Australien, alltså, det blir några kronor billigare per natt. Kan du köpa en sån här trevligt sånt där, eller sånt där, som vi inte vet vad det kostar. Ja, du kanske de här stolarna är lediga också. Ja, det vet jag inte. Så på tal om det så ska vi veta vad det här kostar. Adrian, du är facit idag. 82 och du sa 155. Ölen, 79. Ja, det är nära. Ja, det är tre hyfsat nära. Ja. Ja. Vinet, 145. Ja, en 10 ifrån. Mm. Min teori då, min sån geografiska teori stämmer. Beroende på vilket väderstreck den här svampen befinner sig, ju billigare, dyrare blir det. Jag får ändå säga att jag är ändå so far... Man låter som en liksom, utböling. Ja. Men jag tycker ändå Stureplan känns trevligt. Är det voltcykel som låter eller är det motcykeln bakom? Han stänger av. Han startar igen. Luktar vitlök, va? Jag kan se att det är gräslök, parmesan. Olivolja. Grillad citron. Ja, och grillad halloumi. Det här är persilja också. Va? Hallå. Vilken trevlig rätt. Ingår den här i dagens lunch? Ja, dagens lunch 139. Eller äter en specialrätt som är all från à la carte-menyn. Kostar 298. Exklusive moms. Det är kungens hotell. Kungen är folklig. Ja. Billig mat. Kanske 89 då? Nej, det tror jag inte. Ja. Svårt att tro. Vi har ju en indikation på var prisbilden ligger. Med tanke på att vinet är 144, 145. Och vi är rätt väderstreck om svampen. Det kommer vara billigt. Är vi norr om svampen då? Jag vet inte. Jag tror det. Jag kan inte ha kompassen. Amen. Norr. Norr är ditåt. Hitåt. Norr om svampen så är det billigare än söder om svampen. Så det är ju billigare än större hov. 159. Är det så mycket? Dagens lunch, det är 160 kronor för dagens lunch. Det är dyrt. På där jag gifte mig, vet Villa Alma. Ja. Där är lunchen typ 165. Vilket värde så ligger det om svampen? Söder. Väster. Ja. Svårt. Men var jävla god. Ja. Mm. Gissar du på 139? Nej, 159. Jag gissar 139. Är det redo? Maestro. Ja. Kostade 165. Oh. Dagens lunch. Bara 6 spänn från. Det är bra ju. Mm. En dagens lunch. 165 kronor. Ja, den har också mat här som ni inte tror att vi sätter dem. Han har köpt någon typ av pannbiff. Det är kikärta på den jäveln. Jag ser en kikärta. God. Jättegod. Jättegod. Men, låt mig bygga upp ett scenario för dig. Ja, okej. Okay. Du jobbar här i kvarteren. Jag jobbar där på bygger för fasaden. Jag har ingen matlåda. Glöm det hemma. Ska jag gå ut och ta dagens lunch 5 dagar i veckan. 165 kronor. Men, du får en otroligt trevlig lunch. Den var jättegod här. Ja, återigen. Vi äter och dricker upp. Mm-hmm. Så vi är ännu gladare när vi ses nästa gång. Är risotto spöke? Nej, jag gjorde inte. Vi har betalat. 165 kronor lunchen. Ganska saftigt.
Ja. Men ganska trevligt. Ja. Vi ska vidare nu. Jag vet inte vart. Men ja, vart ska vi? Ska vi gå höger? Min höger. Bröd och salt. Ja, jag trodde det här avsnittet skulle vara helt brödfritt. Nej, det har varit brödfritt hittills. Nej, Sturehof. Oj, snea handtag. Det avspeglar priset, vet du, enormt. Vet, maten är billig, jag har inte råd att reparera handtag. Men om ni hittar en plats så ni kan sitta. Klockan var lit. Eller den är lit. Skit. Okej. Vi väntar tills snickaren åker. Är det test nummer 4 eller 5 eller? 4. 4. Vi har fått in någonting som luktar. Hettan påminner mig om kaffeböna. Väldigt varm. Ja. Väldigt svart. Stor buss. Vi är ju på andra sidan bussen. Vi är vana nu när vi har pratkommat att inte synas när vi pratar. Ja, just det. Så det behövs inte. Jag kanske tittarna undrar, åh, jag fick ett hjärta i min. Det ser inte, ser inte tittarna. Men jag ser det, ser du det också. Var baristan lite sögen på adrenalin så fall? Vi pratar om pratkomma. Då kan jag ju nämna att vi har en podd som heter Pratkomma. Just det. Vi har nu startat till och med en Facebookgrupp där man kan diskutera de senaste avsnitten. Just det. Men det jag vill diskutera just nu är ju inte det här utan det är priset. Jag kan inte dricka den för den är så förbannat het så jag får ta av locket. Vad är detta? En liten ask. Är det en förlovningsring? Ja, det vet jag inte. Sylt. Jordgubbsylt. Bussen åker förbi så tittarna ser inte. Kan det vara en liten pannkaka? En American pancake. Så det vi ska sätta priset på då är pannkakan och kaffe då. Ja. Den sätter vi gemensamt de här bakgrunden. Du har ju vanligt bryggkaffe. Stor. Och jag har latte med ett hjärta på toppen. Men jag tror att jag tar en sån bett på den här först. Jag tar en sån. Jag tar ett snitt. Nej, inte tre pannkakor. Är det en varsin till oss och en till Adrian då? Ja, så får jag en. Den som jag fick, jag vet inte om det är samma pris som jag sa. Jag fick en bränd. Det gör jag med. Jag tar ett bett. Kolla, det är ett simme stopp i den. Sydstopp. Ja, sydsarv. Helvete. Fan vad varmt det var. Fin sylt. Var det? Ja. God sylt. Vi är på bröd och salt. Det var salt. Räknas pannkakor som bröd? Ja, mjöl. Och det var salt i det kände jag på ytan och mycket salt. Bra pannkaka. Tre pannkakor, vad kostar tre pannkakor? Det är roligt för folk går förbi nu, de ser ju inte att det är en kamera. Så det ser ut som bara vi står och pratar jättehögt till varandra. Vad tror du den här pannkakan kostar? Pannkakan är pris per styck eller alla tre? Alla tre. Kostar den 20 styck? 60? Jag håller med dig, 60. Ja. Kaffet, jag tror nära 60 spänn. 45. Jag har varit på andra sådana här kedjor hemma och köpt kaffe. Det är 39 kronor för en kopp. Fin. 45. Jag kan inte ta med 50 kronor för en kopp kaffe. 45, 55. Ska jag gissa. Jag gissar bara på min egen, så därför säger jag 45. Jag tror 45 på den här. Ja. Pannkaka? 50 gissar vi. Nej, 60. 60. 89. Och det var minus grönt. Hade det varit lägre? 109 spänn. Okej, 30 kronor styck. Lite saftigt. Vi får två cheeseburgare. För 109 får du fan hem en ny. Ja. Trevlig. Ja. Då sitter du här på, du har svampen. Vad sa vi nu? Vi sitter öster om svampen nu. Öster är ännu dyrare. Ja, öster dyr. Jättedyr. Det är nära Östersjön. Kaffet då? Jag gissar 45. Jag gissar 45 också. På min latte. Det kostar 42. Bra. Det kostar 59. Oh, vad nära då? Ja, det var det. 3 minuter bara. Tre kronor. Adaktusson. Var det? Ja, det är dyra pannkakor, men Adaktusson går förbi. Lars Adaktusson gick. När du äter henne så kommer han gå förbi också. 60 kronor för en latte. Nej, 59. Ah. Det ska vi inte ta i. Men om du då tar bara, ja, men jag ska bara ha lite snabbt frukost. En latte och lite pannkakor. Va? 109 med grädde. Det är 170 spänn för en kaffe och tre pannkakor. Det låter saftigt. Men den var väldigt god den här latten. Det som jag tror lite är också är de här restaurangerna inne i city. Ja. Det där är ingen sån du köper på du vet som syltkorv. Det är ingen billig sylt. De har, du vet, de har kokat den själv i köket. Kan det växa på taket på Spybar? Det kan vara så. Piggvaren, så. Jättetrevlig. Ölen? Standard. Ja. Pannkakan? Ja. God, 109 kronor. Nej. Om jag ska få vara en riktig matrecensent för en stund. Så var den lite väl bränd i botten. Tog över smaken. Smakar lite kol. Ja.
Med bra krisp, 109 kronor. Men då fick vi Adaktusson på köpet typ. Alla människor som gått förbi nu är Adaktusson. I realt. Är det Adaktusson som kör den taxi? Den reklamen där för The Day Smart, är det Adaktusson de har som reklam? Ja, det är det. Tittarna kan få kommentera vad de tror. Hur många Adaktusson har ni sett? Ja, det är också, men de kan få gissa kanske vad gjorde Adaktusson nere på Stureplan? Varför log han så väldigt? Vad har han gjort mer? Aldrig sett en live förut. Du såg det nu. Ja. Du visste inte om det var Adaktusson. Nej, jag såg bakhuvudet. Ah. Jag såg framhuvudet. Vi låter väl Adrian bestämma vart vi ska gå åt nästa. Kolla, nu tar han Adaktusson. Oj. Nu tar han Adaktusson. Tänk om det visar sig, vi läser tidningen sen vi åker hem. Och så visar Adaktusson har begått något brott. Så var det, ja, jag vet inte varför han skickade ambulansen egentligen. Vad har Adaktusson gjort egentligen? Vi kan som första medie i Sverige avslöja att Adaktusson verkar vara pyroman. Tittarna kan få kommentera hur många år kommer Adaktusson få i fängelset. Jag vågar inte fara med osanning. Det enda jag vet är att den här latten kostar 59. Adrian har ju bestämt för att vi ska in här på restaurang Prinsen. Problemet är att jag tror inte de låter oss gå in där. Det är väldigt, det vet jag inte, men det ser väldigt Stureplanigt ut. Jag kan inte gå, jag ser ut som en luffare och Adrian har fläckar på. Va? Han är helt ointresserad av mig. Det är bra bryt för det är anrik inredning. Ja. Men Adam han bryr sig inte om jag kunde. Ser du? Han är vit skjorta och så. Han är helt ointresserad av mig. Du hör. Gå in och fråga. Ja, fan, han tittar. Det var inte prins. Adam, jag stod och pratade med en gäst. Tror du att det var prins? Eller? Ja, men ni ska bara filma det. Ja, precis. Jag kan inte ens höra. Nu kan man nästan tro att vi gör ett outro, Anton. Vi kommer ut från Sillprinsen. Nej, vad heter han? Jag vet inte Sillprinsen. Prinsen. Restaurang Prinsen, ja. Så jag har pratat med Adrian för att jag sa att det kommer inte en chans. Nu ska jag gå folk här. Jag sa att det är så mörkt, det kommer vara svårt detta. Men du skärm upp honom. Jag gick in, vet du. Ja, jag slå på min skärm. Jag ni såg inte vad som hände. Du filmade. Nej, men vi hörde. Jag är ju förhandlaren. Ja, det är du. Men vi skickade in dig också för du hade skjorta på dig. Så väldigt... Vad bra att du klädde dig upp dig idag. Jag får säga att jag har ganska trevlig känsla av Prinsen än så länge. Men detta är en fin restaurang. Ja, men det är så här, byggdes 1910. Har vi stod det klart? Nej, jag gissar. Det här är John Cleese som har varit här. Oj. Kommer det upp fotoposter tror jag inte. Han, jag vet han. De har ju serverat stockholmarna med mat i över 120 år. Arbetarklassen. Är det så? Tror inte. Influencerklassen. Nej, jag har inte sett Bianca vara här. Eller det kanske har varit. Liksom hovmästaren har ju fluga på lunch. Blir vi första influenserna här på den här prinsen? Jag tror inte. Sillprinsen. Nu blir det svårt då. Hur tänker Adrian? Vi har ju ätit dagens lunch. Mm. Dyr dagens lunch. Fan, dyr kaffe. Tänker han, nu ska han överraska något billigt då. Lång meny eller? Den är massiv. Tjocka papper. Är det Asian Fusion? Nej. Nej, det är sant. Det är mest fotograferade brödpinnen i hela världen. Vi hörde från servitrisen. Detta är den mest fotograferade brödpinnen i hela Sverige. Är det inte på Instagram, så är det på Snapchat, så är det på Twitter, eller så är det på, jag vet inte om man sa TikTok. Du hade fel angående influencer. Ja. Det här är influencer-hak. Jag sa att nu kommer den på YouTube också. Så om Adrian filmar här, då får tittarna beskåda den fina brödpinnen. Men då kan vi räkna nästan om man tittar och sett den här förut. Har du betalat extra för den här? Nej. Eller? Oj. Har han gräddat den på där eller? Ja, väldigt. Kan det vara en liten fisk kanske? Det tror jag. Och jag får ju rött i glaset då. Eller köttbit. Jag ska ta med ett smakbröd. Ja, men.
Bröd är ju gott alltså. Här, nu ska vi gissa vin. Jag pratar om den här Black Stallion, har jag pratat om länge. I podden. Den är inte riktigt där, men god. Är det dyrast idag kanske? Det är dyrare än latten, tror du? Jag vet inte. Det vet inte jag, för du kan ju ha gått bananas med vinet. Han kan ha gått billigare också. Han kör Luris. Den är god. Den är dyrare. Det är bra vid norr om 150, tror jag. Jag tror 179. Nej, 189. Det är mitt slutgiltiga svar. 300. Du sa 179, jag tycker det känns bra. Ta det. 179. 189. Det var det billigaste vinet. På 135 kronor. Ja. Ja. 155. Mm. Billigt. Men den var prisvärd då. Får man säga det? Ja. Det var Perfect Day. Var det? Det är Perfect Day. Nej. Friberg. Ja, det är. Här har vi då Biff Friberg. Är det dåtidens pyttipanna? Gud vad fint. Tack så hemskt mycket. Och Anton har då fått en Edentor Skagen. Ja, det tror jag. Med två väldigt långa brädbitar. Jättelånga och så pepparrot. Det här är ju då, det ska vara senap tror jag. Senapssmör. Är det inte det i Biff Friberg? Jo, sen har äggula. Ja, den ska vara på där. Vart då? Vinglaset då? Och sen lite sån senapskräm då. Ja, jag tror det är senap. Det ska vara senap. Smakat med det här. Pepparrot va? Men jag ska på steken. Vet du det? Va? Jag bara gissar det. Nej. Är det oxfilé-tärningar kanske? Ja. Det är Biff Friberg. Och så är det persilja. Stekt potatis. Vad är det då? Vad är det där då? Ja, det är en steklök. Ja, det. Men den var otrolig den här. Jag har gjort detta hemma. Smakar inte likadant. Den här var ju kanon. Vad ska jag göra med bröden? Är det Kalix detta? Då kan det vara dyr. Jag kan fylla bröden så här. Bra fras va? Smörstekt. Det är okej. Den är bra här. Det är kanske inte smörklass. Men jag tror att det här är deras. Det är det här. Jag kan säga att den här var världsklass. Jag fick en uppenbarelse. Oj. Av vad den där kostar. Din. Det bara kom till mig nu. 259. 285. Okay. Jag såg det bara. Frågan är om jag vågar lita på dig. Men 285 kostar rätt bra i och för sig. Den här kostar nog. Jag tror inte att det är så dyrt här. Definitivt under 300 spänn. 249. Nu är nog fan Kalix löjrom på den här jäveln. 255 tror jag. 255 kronor tror jag den här. Otroliga Biff Friberg kostar. Alltså är det Kalix löjrom på den här, då är han uppe högt. Då är den uppe på över 250 spänn. Jag tror 265 på den här. Det är lite ut i USA. Okej, 325. Oh. Det var det Kalix på. Men Adam, det var faktiskt ännu mer fel. 395. Okej. Okej, 400 kronor. Den var ju väldigt trevlig. Det är oxfilé, mycket oxfilé. Saftigt för en sån. Man tänker pyttipanna. Det är en pyttipanna bara att de har särat på köttet. Och ja, och så lagt löken i som en sträng så. Jag funderar på om jag skulle börja hårbuga för prinsen. Ja, det är nästan så att man vill göra det. Ja, jag har ingenting ont att säga. För den enda som har någonting ont att säga är väl möjligtvis plånboken då. För det kostar lite, om det smakar. Det kostar att ligga på topp så att säga. Ja. Gissa priset är Stureplan. Det var ganska svårt ska jag säga. Det började eller? Lätt. Ja, jag tror... Och så accelererade åt fel håll. Jag vet. Så Adrian liksom fintar bort oss liksom redan efter andra måltid. 7 år av kebab i småhålor har inte hjälpt oss alls. Det vi ska göra först och främst, och så ska vi tacka alla restauranger vi och barer vi har fått filma hos. Och då kanske sist då, prinsen. Ja, sist men inte minst. Och den vi ska tacka mest av alla är ju såklart NordVPN. Har man inte NordVPN eller vill förlänga sitt abonnemang så kan man följa vår länk i beskrivningen som är nordvpn.com/matkoma. Och då hålla sig säker på nätet. Eller så kanske man vill spara en hacka när man då kanske ska testa det som vi gör uppe i Stureplan. Är man från Göteborg, boka hotell, sätt dig i Australien, spara en hacka. Nu ska vi ta tåget hem till västkusten. Ja. Där inga prinsar eller kung Karl finns. Men det finns kanske tittare som hänger med till nästa vecka. Just det. På fredag. Ses då. Du har varit jätteduktig idag. Du har varit duktig på att beställa. Ska vi packa upp nu? Vi packar upp. Ska vi göra det här eller ska vi gå? Vi Friberg kommer.